Du, Johanna, din stora tjej ut och reser, Lisa-Marie. Det är jättejobbigt. Det måste kännas så jobbigt, jag förstår. Vad skulle du ge för att få höra hennes röst nu? Ja, gud, jag grät hela dagen, tror jag, i måndags när hon åkte. Ja. Fruktansvärt jobbigt. Det är ju att släppa taget så här liksom. Ska vi prova om du säger hallå, Lisa-Marie? Hej, mamma! Hallå! Titta, där är du! Hur mår du? Johanna, du kan prata med Lisa-Marie, hon hör dig. Hej Lisa-Marie! Hej! Hey, hur går det? Går det bra? Jag tror mamma är lite chockad här. Berätta Lisa-Marie, var är du någonstans? Hej, jag är i Thailand, i Koh Phangan. Ja, hur mår du då? Mår du bra? Jag var lite nervös för kopplingen här, men det gick bra. Jag mår bra, jag är säker mamma. Men gud! Är du där? Men va? Kan du inte komma hem? Nej. Oh. Jag har bara varit här i 5 dagar. Jag tar det lugnt nu. Oh. Lisa-Marie, vad gör ni för något? Ni reser runt förstås. Ja, vi backpackar. Så vi kom precis från nattbussen nu då. I Koh Phangan. Från Bangkok som jag varit i 4 dagar. Så här ska vi vara i 5 nätter. Och så byter vi plats. Ja, och ni tar hand om er, va? Tror jag mamma ska säga. Åh, ja. jag älskar dig. Jag älskar dig med. Åh, puss och kram. Var rädda om er. Lisa-Marie, tusen precis. Tack för att du var med oss. Ha så härligt ja, nu. Ja, tack själva. Ja, var försiktiga. Åh, oh, oh, Johanna, vi vill överraska dig med det. God. Men hon mådde bra. En stark dotter du har också. Åh, herregud, det var jättefint. Ja, vad fint. Och det var fint att ha dig här. Tusen tack, Johanna. Vilken fin bok du har skrivit. Tack snälla. Otroligt viktigt ämne. Tack. Kom snart tillbaka. Tack.